så lång kross där så det är helt fel. Så är jag sur. Come on.
Dels var det helt fel håll. Vi bredda. Thank you.
var inte offside. Julia, ja. Låga skotten. Ja, men tjena! Är det bra? Hej! Vad sa du? Det är så knallt.
Ja, det kommer mer. Vi hade lite ebb i kassan, så att jag är fullt medveten. Jag vill betala in så att vi fick lite grann. Vi är nog färre än vad jag skrev på den där listan. Jag tror jag skrev 18, va? Och jag tror att vi är 16 eller 17. Vi har ett tag. Ja. Vet du, har du klart? Thank you.